Marcus Birro uppfyllde familjens unika önskan. Det han gjorde framför kistan fick gästerna att gråta. Stående ovationer, känslosamma framträdanden och förstås en stor dos av kärlek. Under måndags eftermiddag fördes folkkära Lasse Berghagen till sin sista vila i Hedvig Eleonora kyrka. På plats fanns nära vännen och författaren Marcus Birro som skrev artistens självbiografi. Och inför ceremonin fick han ett alldeles särskilt uppdrag från familjen Berghagen. Det var en känslomässig kostcirkel av värdighet, allvar och en del humor, säger Marcus Birro till Nöjeslivet. Många hade samlats under måndags eftermiddag för att ta farväl av vår allas Lasse Berghagen. Det var för drygt en månad sedan den 19 oktober som landet nåddes av det sorgliga beskedet att den folkkära artisten och programledaren gått ur tiden. Artisten som under den sista tiden hade vårdats på sjukhus efter en hjärtklaffsoperation återhämtade sig aldrig. Lasse Berghagen blev 78 år gammal. Men mitt i sorgen kom en liten tröst. Bara Lasse Berghagens allra närmaste visste om att artisten i största hemlighet hade spelat in en sista intervju. I ett samtal med Mark Levengood i TV3:s program, Sista ordet, pratade Lasse om sitt liv med premissen att programmet skulle visas först efter hans död. Under intervjun berättade Lasse själv att han hade några önskemål kring sin egen begravning. Med bästa vännerna och får man önska sig en period på året så önskar jag mig att det är på försommaren så att det är mycket syrener och syrenblommor inplockade som doftar gott. Och sen att de spelar, som en blänkande silvertråd. Den betyder mycket för mig, sa Lasse Berghagen i programmet. Och hans önskemål tog familjen verkligen fasta på. Marcus Birros uppdrag under Lasse Berghagens begravning. Under måndags eftermiddag när Lasse Berghagen begravdes fanns hans närmaste på plats, hustrun Eva, döttrarna Malin och Maria samt ett stort gäng av vänner och kollegor till Lasse. Vid den blåa kistan fanns Lasses trogna vän, teddybjörnen Fredriksson, omgiven av ett vackert blomhav. Under ceremonin uppträdde en rad kända artister, däribland Helen Sjöholm och Sara Dawn Finer. Men även nära vännen och författaren Marcus Birro fick ett särskilt uppdrag från familjen. Birro som skrev Berghagens biografi, Hej livet! En biografi med en blandning av sött och salt, fick en speciell förfrågan från Lasses familj inför begravningen. Familjen ville att hans egna dikt, Du vandrar som oftast alena, skulle läsas upp. Samma dikt läste Berghagen dessutom upp som ett sista farväl till svenska folket i Sista ordet. Och det blev känslosamt när Marcus Birro fick läsa upp dikten. Det var familjen som hörde av sig. Det fina är att samtidigt som de hade börjat prata om att ha en dikt med så lade jag upp den på mina sociala medier. Helt ovetandes att de hade börjat tala om det, berättar Marcus Birro för Nöjeslivet. Då ringde de och frågade om jag ville läsa dikten idag, måndag. Och för alla som var på plats blev det en oerhört känslosam eftermiddag. Ceremonin var helt fantastisk. Benjamin Ingrosso sjöng med barnkör, Helen Sjöholm och Sara Dawn Finer sjöng, och så läste jag dikt. Det var en känslomässig kostcirkel av värdighet, allvar och en del humor. Marcus Birros sista hälsning till vännen Lasse Berghagen. Och när Marcus får chansen att skicka en sista hälsning till sin vän, finns det mycket han till säga till Lasse och vad stjärnan betytt för honom.
Tack igen Lasse för din värme, din vänskap och för den oerhörda kärlek du visade mig under hela vårt samarbete, och även efter det. Tack för ditt eviga förtroende för mitt språk och min person när vi arbetade ihop. Tack för vänskapen efteråt. Jag hoppas. Något av all den värme jag kände i kyrkan idag kunde gå på himmelska spiltar upp till dig. Det blev en slags känslomässig kostcirkel av allvar, helighet och mot slutet en rungande applåd med tillhörande jubelrop. Tack till familjen Berghagen för det enorma förtroendet att få läsa dikten idag, säger han.